är det tredje advent. Kölden biter i advent och vårt tredje ljus blir tänt. Gud bevara alla frusna. Ge dem värme, låt det ljusna. Men det är inte bara tredje advent idag. Det är också Luciadagen. Så idag så blir det en Lucia-gudstjänst. Vårt corona-anpassade Lucia-tåg ska berätta för oss om ljuset. Ljuset som aldrig besegras av mörkret.
hälsar jag med sånger och ljusbud. Jag kommer med hopp i en mörknande tid. I villor och höghus, på skolor och sjukhus. Jag går för att sprida en gnutta av hopp. Helst skrevar jag runt bland barnen, som svälter och lider kring hela vår jord. De vill jag skänka en smula av glädje, dela vårt överflöd i tröstande ord. I den text från Johannes evangeliets första kapitel som Ylva nu ska läsa för oss, där kallas Jesus för ordet. Han är det ord som Gud talade då i begynnelsen, i början, när han skapade himmel och jord. Och det ordet är liv, och det livet är människornas ljus. I begynnelsen fanns ordet, och ordet var hos Gud, och ordet var Gud. I ordet var liv, och livet var människornas ljus. Och ljuset lyser i mörkret, och mörkret har inte övervunnit det. Mörkret kan aldrig helt övervinna ljuset. Låt inte mörkret hindra dig att söka ljuset. Och när du funnit det, låt andra se, pröva, övertyga sig. Vill du att ljus ska leva, tänd då hos andra samma längtan. Tänd frimodighetens ljus i rädslans mörker. Tänd rättens ljus i korruptionens mörker. Tänd trons ljus i förnekelsens mörker.
Tänd hoppets ljus i förtvivlans mörker. Tänd kärlekens ljus i dödens mörker. Tänd ljus. Du kommer, brudbärarinna, så skimrande ljus och bli. Hur kan dina lågor brinna, så klart i den mörka tid, när kölden rår och nöden i världen är djup och svår. En allsmäktig Gud utan lik har under ett korsträ sig böjt, och hemvägen till sitt rike, hur allmod och främlingskap röjt. I ruinernas grus söker den kärlek som tänt mina ljus. Att inte den släkter din krona, den isande vind som förstört, som dödar utan att skona. Det som är vekt och skört, legenderna dör, sagorna slocknar i hatets kör. I ghetto och flyktingläger, i utsatthet, ängslan och kvalm, bland dem som inget äger, som sover på markens halm, är född Guds son, mitt ljus från barnet i krubban ett lån. Du kommer med glädjens lågor, som fanns inte grav och död, som fanns inte sorg och plågor, och hemlöshet, hunger och nöd. Trots hat och strid, du vill vi ska tro på ljus och fri. Var helst en sörjande krider, helt nära intill står han, som med oss och för oss lider, som dödsriket övervann. Hans andedräkt tänder den krona som dödens släkt. Den kärlek Gud sänt i världen ska lysa till tidens slut. Lucian är hon som världen bland människobarnen ut. En återglans från kärlekens Gud är gloriens krans. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, de heligas samfund, syndernas förlåtelse, de dödas uppståndelse och ett evigt liv. Thank you.
Vi längtar efter ljus, Herre vår Gud. Tack för att du tände ett ljus i världen som mörkret aldrig kan besegra. Hjälp oss att bli människor som bär ljus och glädje till andra, så som Lucia gör. Tack för allt som givit och ger tröst och hopp i livet. Låt en strimma av ditt ljus nå in till ensamma och olyckliga, till alla sjuka och övergivna. Och hjälp oss att skingra mörkret där vi kan. Tack för denna Lucia högtid. Tack för ljusen som lyser i mörkret. Och rikta våra tankar mot ditt rike, där ljus och kärlek råder. Nu vill vi också be för dem som genom döden har tagits ifrån oss. Här i hela Kristinehamns pastorat. Yvonne Björnstrand Johansson. Som dog i en ålder av 69 år, 4 månader och 25 dagar. För Margit Blomqvist, som dog i en ålder av 97 år, 1 månad och 5 dagar. För Eero Elovaara, som dog i en ålder av 72 år, 1 månad och 22 dagar. För Åke Järemar, som dog i en ålder av 76 år, 7 månader och 18 dagar. För Kerstin Johansson, som dog i en ålder av 87 år, 8 månader och 9 dagar. För Linnert Schäff, som dog i en ålder av 98 år, 2 månader och 16 dagar. Och för Hilka Tamisto, som dog i en ålder av 82 år, 2 månader och 23 dagar. Och för Bo Zettergren, som dog i en ålder av 72 år och 5 månader. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Så må Guds frid, som övergår allt förstånd, bevara våra hjärtan och tankar i Kristus Jesus. Amen. Sluter mig.
Vi ber vår Fader tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Thank you.
er att dagens kollekt går till Svenska kyrkans unga, ungdomsorganisationen inom Svenska kyrkan. Det finns ett swishnummer som ni kan swisha er gåva till om ni vill. Jag ska också berätta att på lördag kommer Tankar inför helgen att sändas, och då kommer den ifrån Åkerbo gård i Ölme. Och nästa gudstjänst ifrån Kristinehamns pastorat sänds nästa söndag, den 4 advent. Och då är gudstjänsten ifrån Rudskoga kyrka.